Mia ifrån Sandviken. Ja. Du, är det mycket skidåkning? Ja, varje vecka. Du har åkt 15 Vasalopp. 15 Vasalopp. Vet du att det finns en Vasaloppsvinnare från Sandviken? Från Matte Kosko. Matte Kosko, vet du vad han är mest känd för? Att han vann två Vasalopp. Han vann ett på träskidor och ett på plastskidor. Ja. Det är nyttig kunskap, får vi inte glömma. Nej. Men nu är vi här inte för att skidsnacka, nej, utan vi är här för att spela, och du spelar för svärmor. Jajamän. Har du fått några instruktioner av svärmor? Ja, tydliga. Ja, och hur lät de? De lät bra. Okej. Ja. Här bakom oss har vi ju zodiacens alla tecken. Vad är svärmor född i? Kräftan. Kräftan. Och då är man hård på utsidan men mjuk på insidan. Jajamän. Vad är hon det? Ja. Ja, hård på utsidan. Och vad är du själv född i? Jag är våg. Okej. Vad ska vi ta då? Vi ska ta kräftan. Det har hon bestämt. Det har hon bestämt. Hon är hård på utsidan. Då laddar vi spelet med kräftans tecken. Ja. Och här har vi då nummer mellan 1 till 31, eller 31 till 1. Ja. Bakom varje nummer finns ett belopp. Det lägsta beloppet är 100 000. Den ska vi inte ta. Vi ska ta 3 miljoner nu, Mia. Och då ska du och jag flossa. Ska vi flossa då? Ja. Jag har ju lovat min dotter att inte flossa. Jag vet, och jag lovar mina elever att jag ska flossa om det blir 3 miljoner. Mia, blir det 3 miljoner så bryter jag löftet till min dotter. Bra. Jag flossar. Ja, härligt. Okej, jag ropar inte hej än. Jag vill ju inte att du ska vinna 3 miljoner såklart. Men det vill jag. Ja, det vill jag också. Har du några frågor innan vi sätter igång? Nej. Starta spelet. Ja. Du har fått instruktioner när också, antar jag. Ja. Och andra är hon född, antar jag. Yes! 400 000 är det. Bra! Ja! Alla är glada! Jajamän! Och jag slapp flossa. Ja, det var synd. Stjärnspelet, det blir inte 3 miljoner idag, men det kanske blir när du kommer hit och spelar stjärnspelet. Titta längst fram på era lotter.